Kom bara va? Kom bara va? Nu sitter vi här på vår trojkan och vi har precis fått grönt te av den gästvänliga värdinnan. Ja. Och ja. Visa snurren. Ja. Såna här snurrar. Det är inte riktigt lite men de är så trevliga. Jag har sagt att vi ska bara skaffa såna här möbler nu. Vad galet. Mm. Och så de här väggarna kan man då skjuta på. Och de där också. Mm. Och så kan man sova i vanliga sängar om man vill. Men vi ska sova på golvet. Vi ska sova på det här golvet. Det här tar Tami-mattorna. På dem får man inte ha några skor. Men här måste man ha tofflor när man går. Så det är väldigt trevligt här. Ska vi ta badrummet när vi ändå är i farten? Mm. Är det en lika avancerad toalett som vanligt? Jo då. Här har vi en beskrivning. Olika funktioner. Mm. Och lite bak här. Och det är faktiskt kaklat här. Oj, det är jättebart här. Men vi kommer ju... Vara på lyxiga spot. Bara vara på spot. Och, ja.